Det svenska landslaget hade stängt om sig. Inte en uppvärmningsbild eller en glimt av någon spelare i aktion sipprade ut under gårdagens träning. Kanske ett tecken på att förberedelserna inför Irlandsmatchen blir allt viktigare. Vi måste fokusera på taktiken och då kan vi inte visa det för alla. Så det är dags att fokusera och det är bra med stängträning någon dag innan match tycker jag. Så man kan bara fokusera på sitt eget spel. Det senaste utropstecknet från EM-truppen var annars de heta känslorna och tjafset som uppstod på den senaste öppna träningen. Tecken på oro för en del, helt naturligt tändvätska för andra. Det är kul när det händer något, men det var absolut inget överdrivet, utan i klubblagen händer det i stort sett varje dag. Det blir framförallt när det är smålagsspel kan det bli så. I en allt mer satt svensk startelva spekuleras det i vem av Celta Vigos John Guidetti eller Panathinaikos Marcus Berg som tar den andra platsen bredvid Zlatan i det svenska anfallet. Alltså min roll är väl mer sjunka ner i defensiven, lite mer att hjälpa mittfältet och sen när vi startar pressen och vara med där fram liksom och pressa där. Sen offensivt och ligga längst fram så Zlatan kan ha en lite mer friare roll och ibland droppa, ibland gå på djupet och sen min stora roll är att vara med in i boxen och skapa chanser där.